Okay, nästa. Ett klassiskt problem. Ett gammalt problem lyder så här. I en hage finns hönor och getter. Tillsammans har de 22 huvuden och 58 ben. Hur många hönor och hur många getter finns det i hagen? Okay, vi säger så här. Hönor. Och sen getter. Okej. Okay. Så försök att hunna nu då. Huvuden först. De har bara ett huvud varenda. Så har vi honor plus hönor och getter är ju 22. Men hönor har bara två ben. 2x. Men getter har fyra ben. Varför x säger det? Där en h skulle vara. Och här är ju G. Och det ska vara 58 stycken. Hur många hönor och hur många getter finns i hagen? Okej. Om vi multiplicerar den här med negativ 2. Så har vi negativ 2H. Så tar jag med 2G. Är lika med negativ 44. Och sen har vi 2H. Så tar jag där med 4G. Är lika med 58. Så den här är 0. Så 2G är lika med. Vad blir det? 4. 14. Dividera med 2. Dividera med 2. Så är ju getterna är ju 7 stycken. Tillsammans. Alltså. Tillsammans är de 22, så det måste vara 15 hönor och 7. Så det blir 22, 7 getter. Så hur många är de? 15 stycken. Och här är det 7 stycken.